Risky Romance presenterar Rektorn av Majvi Åkerlind, inläst av mig, Jannika Eriksson. Måndagen började som alla dagar numera med att Kerstin vaknade och konstaterade att Hasses sida av sängen var tom. Hon tog på sig morgonrocken och gick ut i köket och insåg att även det var tomt. Han satt inte där med en kopp te och en uppslagen dator. Då först kunde insikten tränga in ordentligt. Hasse var borta. För alltid. Hjärtinfarkten borde inte ha kommit som en sån chock för henne. Hon hade själv redan passerat livets mittlinje och Hasse, som var en bra bit äldre, hade till och med hunnit gå i pension. Att livet skulle kunna ta slut för någon av dem var därför ingen omöjlighet. Men på något sätt var det som om tanken aldrig hade slagit henne. Och att det kunde ske så här, en plötslig död hemma på det egna köksgolvet, var för svårt för att ta in. Nu fick hon börja varje ny dag med det hon kallade sin dödsrunda. För att konstatera att mannen vid hennes sida inte fanns där någonstans i det gemensamma hemmet. När den var klar tittade hon en stund på den plats på golvet där det hade hänt. I den smalare delen av köket mellan spisen och kylskåpet. Trots att det gjorde ont lät hon minnena trilla in. Hon återkallade bilden av hur han skulle hämta en burk rödbetor i kylen men aldrig nådde fram. Hur hon från sin plats vid köksbordet såg när han tog sig åt bröstet, gav till ett underligt ljud och föll. Hur hon hörde sin egen hysteriska röst när hon ringde larmcentralen. Ambulansen som kom. De trevliga ambulansmännen. Hur en av dem ledde henne bort från köket och in till soffan. Hur han satt och höll hennes hand medan kollegan var kvar i köket.